Välkomna och kul att ni tittar in här på våran kanal Geovloggen. Nu är vi ute igen på geocaching-äventyr. Och vi ska undersöka en jordkälla ska vi börja med att göra innan vi ger oss ut på lite andra äventyr. Kolla! Välkomna in! Oj! Det var en stor kista idag. Med massa leksaker och en loggbok. Och en fingubbe. Vilken start på en underbar geocaching-dag. Det är fint väder och vi har många bra planer. Vi ska ta lite så här cacher som vi behöver i Arboga, Köping och Kungsör. Så häng med nu kör vi. Är du klar? Ja, då drar vi. Då var den återställd och klar. Då drar vi vidare då mot cacherna vi har tänkt att ta idag. Det är mycket snö idag. Nu har vi parkerat i det vackra snölandskapet. Det är jättefint här i skogen nu. Och vi ska ge oss in till det är 2 letterbox. Här är vi framme ju. En 2-2 letterbox. Och tjena. 2-2. Vi ska in där. Det är mycket snö nu. Jag höjer terrängen lite. Jag går höger in här då får vi se. Jag ser den. Åh, jag fick snö i nacken. Vet du vad som hade varit lite busigt nu? När hon plockade fram den här cachen nu, då skulle jag skaka i träd. Nej, det är elakt. Det räcker med det här hon har här. Bra jobbat. Jag går inte sakta vidare till nästa. På sina ställen så är det 30 cm snö. Man bara så här försvinner ner under. Ungefär 7 minus ute. Så det är lite ruggigt. Men håller man igång så är det helt okej. Det gäller ju att klä sig bra. Lager på lagerprincipen är bra. Underställ, sen rejäla byxor. Och ett par rejäla skor. Mössa och sån här buff är bra att ha. Och sen har jag rejäla tumvantar. Ja, vi ska följa den här stigen då. Så visst kommer vi bort till en cache. En cache som vi behöver med i någon matriss. Jag tror att det är letterbox-matrissen. Svårighet 4, terräng 2,5. Nu är vi nästan framme. Det är 29 meter kvar. Frågan är om vi ska in någonstans. Det är... Ja, jag har riktning åt det här hållet. Det är täta granar här och sen är det mycket snö. Jag tror jag ser något här inne. Det är inte lätt att hitta alltså. Ser ni den? Där inne. Oh. Så. Och så är det en letterbox där då, så det hänger en liten stämpel här längst bak. Det börjar bli kall om fingrarna. Det är svårt att skriva på de här om man har tumvantar på sig, så att det får ta jag med dem. Ja, jag måste skriva nu. Det är nästan så pennan lägger av mig när det är så kallt. Jag fick till någonting där på lågremsan. Ska vi bara återställa den här då. In under gran. Så. Ställ på med vantar. Sen går vi tillbaka till bilen helt enkelt. Tar samma spår tillbaks. Men det var skönt att hitta den där då, för det var ju en sån här som vi kallar för trofé. En cache som vi behöver. Jag lägger dem nämligen i en lista. Och sen har jag markerat en lista med troféer så att jag vet vilka cacher vi behöver när vi är ute. Jaha, nej. Jag ska träffa på nu så jag får upp värmen och gå tillbaka till bilen, så ska vi åka vidare till nästa cache. Nu har vi kommit fram till Hjälmare kanal här. Och här är starten på multi. Man ska leta reda på lite information här på skylten. Så se här.
Det är den där siffran vi behöver. Och så ska man skriva in en liten formel. Och när man har gjort det, då får man slutkoordinaterna som vi ska till nu. Jag gjorde som kockarna och räknade lite innan. De håller på att renovera slussen här, det är därför det ser ut som det gör. Vi ska gå över här nu. Där går kanalen bort där. Hjälmare kanal ligger strax utanför Arboga. Så går vi vänster här. Här ska vi bort. Vi ska följa den här djurstigen. Det är ju ett väldigt fint landskap när snön ligger här. Helt vit och vacker och frosten. Och, ja, och bra väder är det också. Kan ju nästan värma sig i solen. Ska vi se hur långt det är kvar då. Om vi har räknat rätt så är det bara 5 meter kvar. Här framme. 2,5 i terräng. Är another. Vi ska inte klättra va? Det är inte där nere eller? Träd. Det här är ju träd som jag har framför mig. Det där är ju träd. Jag funderar på om det är uppe i Klykan som är... Ja men här, nej, men här sitter den ju. Jättefin. Titta så gulligt. Det är fördelen är nu på vintern när det inte är löv. Då ser man de här ganska lätt. Hade det varit någon som löp på det där så hade det blivit svårt. Vill du skriva? Den här var fin. Den glänser fint i solen. Snyggt då, så kan vi återställa den. Gömmer den där bakom grenarna så syns den inte lika bra. Då. Fick vi en multi, det behövde vi då. Yeah, en multi är bra. Men nu ska vi ta oss tillbaka till bilen som jag parkerat på andra sidan här. Och sen ska vi åka vidare till andra troféer som vi kallar det. Alltså cacher som vi behöver. Som så många gånger förr ska vi avsluta med att fiska ner cachen som är där uppe i trädet. Emellan de här 2 träden hänger den. En svart sak med lite kamoufleringstejp på. Ska jag göra det? Ja. Spöet räcker inte till. Vad gör vi då? Vi får lösa det, vi klättrar lite. Kolla vilken snygg tomte det här var. Och sen på baksidan här så får man öppna upp. Så är liksom loggboken här i hålet. Men jag skriver in mig så tycker ni tar och trycker prenumerera. Gillar inlägget. Och min penna är slut. Har du någon annan? Så där har jag skrivit in mig. Och du skriver också in det på kanalen genom att prenumerera genom att trycka ner i hörnet. Och sen så delar du inlägget och ger mig en tumme upp. Så hörs vi snart igen på nya äventyr. Så där är det återställda klart. Ska bara hissa upp en. Hej då med er!